Hi and welcome to Songs Utan Art. Me, Annika Göran Rodell, my vlog about artful leadership for change and conversations on the blue sofa together with my mother, Gerd Göran, artist, 104 years old. God morgon. God morgon. Idag har jag motstånd. Har du motstånd idag? Ja, jag tycker inte det är något roligt idag. Vad är det då? Vad har hänt? Eller kan Nej, jag tror inte det har hänt något. Det är bara... Det känns motigt. Ja, men det är intressant det där med motstånd. Ja. Det berättar ju om någonting. Just nu vet jag inte riktigt vad det är faktiskt. Nej, idag var det inget kul. Nej, men. Fastän du har varit i sjön och badat. Fast jag har gjort allt jag ska göra. Så hjälpte det inte. Nej. Hur ska du ta tag i det här nu då? Ja, men det kanske hjälper liksom att bara säga det. Ja. För det kommer till uttryck och kanske kroppen hittar. Man kommer rätt genom att prata eller tänka själv. Eller hur ska det där gå till? Ja, jag vet inte. Det känns bara liksom, det där motståndet sätter sig i platser i kroppen när man brukar kunna få ont eller man vill bara gå och lägga sig. Eller... Ja, men tänk om det är så att du har jobbat så hårt så att du är ganska trött. Tänk om det är att lägga sig och sova en stund. Ja, kanske, men det känns inte så heller riktigt. Nej, jag tycker att du brukar inte höra dig med de här orden. Nej. Så ofta. Nej, jag vet inte. Motstånd. Men det är kanske att släppa in sig själv i sig själv. Ja. Nej, men alltså motstånd kan ju vanligtvis så kan ju motstånd vara bra att titta på därför att motstånd berättar någonting om någonting som man tycker är viktigt liksom. Ja. Nej, men det kanske är att man inte vill visa sig riktigt idag. Det kan ju vara... Men man kan ju ha såna dagar. Ja. Där man inte riktigt orkar vara i full vigör. Nej, men vi har ju liksom, eller ja, vi har ju bestämt att vi ska göra det här varje vecka. Ja. Så då känns det som att ja, men det är viktigt att göra det, men idag var det liksom inte... Men det jag tycker det är ju sånt man kan prata om också. Det hör ju till livet det här. Och jag tror just det här som är lite negativt behöver man ju prata om särskilt. Att det finns och andra kan känna igen sig. Och att känna igen sig kan hjälpa andra. Att jag kan också vara så här men det går över. Man får vara på lite dåligt humör, menar du? Ja, man får ta sin tid. Ja. Det är alltid lite konstigt att känna det där när man inte vill. Man vill bara inte. Man vill bara säga blä. Ja, men man får gå och gömma sig ett tag. Ja, fast jag vill inte säga blä till oss. Men det är liksom, det är en sån där känsla av att bara... Ja, för det, men jag menar då kanske man... är det inte det bästa att gå och vila en stund och se hur det är och komma lite uppvilad tillbaka? Jag tror att det är bra att reflektera lite. Ja, vad det är det motståndet. Man kanske inte bara ska sova bort utan arbeta med sig själv. Och där tror jag egentligen att konsten är väldigt bra. Jag skulle kunna gå iväg nu och skriva lite. Det kanske kommer lite poesi eller jag tecknar lite för att bara leta lite. Vad är det? Eller låta det där motståndet öppna sig och berätta vad det är. För det är någonting jag inte är nöjd med, tror jag. Det är någonting som jag är... Ja, men då kommer jag ihåg
på den tiden som jag verkligen målade och höll på med mitt konstnärliga arbete, att ibland så kunde man känna att jag vill inte, det går inte. Men vet du vad, när man kände sig så där, då vände det riktigt ordentligt efteråt. Att det är som om man behöver någon sån där dag, för nästa dag så kommer inspirationen och lusten tillbaka. Ja, men det finns någonting i det där området som är viktigt att bry sig om. För där finns det kraft, tror jag. Ja, men jag menar, det visar sig att det oftast är precis dagen före kraften som den där nedstämdheten kommer. Så man ska inte misströsta. Nej, och sen är det väl det att jag har haft 7 veckors intensiv kurs med studenter. Och det är väl som i alla kreativa projekt att när man är färdig så ramlar man ner. Nej, ja, kanske. Ja. Men att man liksom, ja men då är processen över. Ja, och man har gett allt och man är slut. Så att det beror ju på det att man kanske är lite överansträngd. Nej, jag är inte överansträngd. Nej, känslan är där och det är inte känns inget bra att ha den, det är sant. Nej, men jag tror att jag ska samtala lite med mitt motstånd och ta reda på vad det är jag inte är bekväm med. Helt enkelt. Ja. Det får jag göra. Det får vi inte reda på här nu. Nej, inte nu. Kanske nästa gång. Ja, vet inte. Vi får se vad som händer. Ja. Men ja, det är också ett samtal det här, Annika. Det är också ett samtal. Som hör till livet. Så får det vara idag, tror jag. Ja. Okej. Thank you for being with us. We hope you will be back next week. Bye. Bye.